Välkommen, Lars-Åke. Vad härligt att ha dig här. Ja, visst är det. Lite ovanligt ser man ju laga mat. Ja, faktiskt. Men alltså, du är en sån här person som man alltid blir glad av. Nej, men. Ja, men det är faktiskt så. Om jag så var så brun som du, Kristin, skulle jag vara glad också. Du ser så fräsch ut. Ja, men jag var i Portugal på träningsresa. Ja, och där är det svårt att undvika solen. Men du, vad är det du ska laga för oss? Ja, men jag fick äran att vara med i den sista rosa kokboken, då, nummer 2. Mm. Och då frågade de mig, och då tänkte jag måste ju vara Babsan som är rosa. Och då har jag bestämt att gjort en rosa sallad utav bulguri, rucola och den här sötpotatisen som jag skär i tärningar och ska rosta på lite. Och så är det med valnötter och färgen rosa blir ju när man tar förkokta rödbetor och skär i sig här. Ah, och så har man chevreost på så här. Den är jättefräsch och nyttig. Sen kan man, jag vet du kanske inte gillar det, men då steker jag på lite kött och lägger för de som vill ha kött. Men det har inga problem, det blir ju supergott. Mm. För det blir ju lite, liksom lite mer matnyttigt då. Det blir matnyttigt och dagen efter om det blir rester kvar, då är han rosa i kylskåpet. Då har den färgats av så här. Ja, då är den rosa på riktigt. Ja, för riktigt. Men du, när vi pratar om det här med rosa boken då, kokboken 2, ja. Som du är med i med dina recept. Det är Anna Benson som står bakom då, så att säga, det hela. Precis, och det är ju för den här bröstcancermånen. För bröstcancer och ja, rosa, ja, det är ju hela köret. Och jag har ju ingen bröstcancer, men jag har haft drabbats av lite hudcancer då. Just det, berätta. Ja. För när fick du reda på det, att du hade hudcancer? För typ bara 3 år sedan. Jag solade ju som en galning på 70-80-talet. Och då hade man ju Hawaii, jag hade ju ingen skydd. Hawaiian Tropic. Man hade knappt skydd överhuvudtaget. Nej, man hade ju knappt kläder på sig på den tiden. Men och då smörjde man in sig med Hawaiian Tropic, det var olja. Och så bubblar och koka. Nu skulle jag ju aldrig sola på det sättet. Och sen så har det gått några år, ganska många år, och så upptäckte de då, så jag har skurit bort 3 stycken den farliga melanom. Mm. Och så har jag haft gudskelov 4 stycken som bara är den här basiliomen, ofarliga. Men tänker du på det då? För jag tänkte på nu när jag var nere i Portugal. Jag hade ju 50 i ansiktet och skyddade mig. Ja, men det är för att jag har varit typ utomlands rätt mycket under året. Men så jag blir väldigt lätt brun. Men vi tänkte på det allihopa pratade om, liksom solfaktor och så. Är vi mer medvetna idag? Nu är vi det, och gudskelov, och på barn också. Att man smörjer på dem, är påklädda med t-shirt. För att nu vet folk att jag kan vara i Thailand i månader, kanske, det har jag aldrig tid med, men i veckor. Och jag har 50 på mig, jag kommer hem med brun ändå. Ja, alltså skyddsykt 50 eller 30. Mm. Så jag tycker folk har blivit bättre med det. Och hoppas att de är det också. Mm. Sen finns det ju fåfängda människor som inte vill kanske, men du vet, man solar så det börjar så här bubbla på brösten. Ja, men det kommer jag ihåg att vi låg ju så här när man tonåring reste utomlands, och så var det så här folien nästan och det var helt galet. Helt tokig var man. Men idag är det faktiskt också, tänkt på mycket så här hudfoundations och sånt. Oh ja, är så ju också solfaktor i nu, så att man har det nästan hela tiden. Hela tiden, det är det som är skönt, för att det finns till och med lite brunkräm med solskydd i nu, så att man kan vara fräsch ändå. Du, jag ska inte störa dig i ditt hackande. Nej, men det jag ska fortsätta med hackandet. Det är så kul att vara här och hacka. Här står jag och fixar, förstår du. Och du blir så bra. Jag lagar du. Du tycker det ser superproffs ut. Lagar du mycket mat hemma? Nej, inte i Stockholm. Uppe i Furuvik så lagar jag. Mm. För där är det fritidshus, och åker man och handlar kassar och så lagar jag. Men i Stockholm är nästan spisen oanvänd. Så är det bara. Men du, det här ser ju fantastiskt gott ut. Ja, det här, nu är det liksom nästan, det är bara lite småfix och blanda salladen kvar. Okej, okay, så det du har gjort nu, alltså det är lite så här, hur länge kokar du rödbetor och sånt där? Ja, rödbetorna faktiskt har jag köpt här för kokta i vakuum. Det är lite smidigt, så blir man inte så... Nej, gör de händerna. Men det brukar jag göra. Ja. Men, och bulguren är ju uppkokt, så den är klar. Och den har fått svalna lite nu, för jag får koka den lite så inte det blir så varm sallad då. Och det ska bara blandas i, och så står nu, så att jag tänkte ta ut den här lilla sötpotatisen som är klar nu. Just det, det tycker jag är lite kul att du använder. För jag är inte så bra på att använda det alltid. Jag har börjat mer och mer, men det är otroligt gott. Det blir så matigt och fylligt tillsammans med bulgur och så här. Och det här är bara lite extra, man behöver inte ha köttet, men det blir jättegott. Och då, vad gör du med det då? Jag brukar strimma, klippa, inte blanda i salladen, jag lägger det lite snyggt ovanpå för den som vill ha då. Så det blir lite mer så. Du, jag ser att du har väldigt fina naglar. Ja, men du, jag är ute på turné med Tobias och En dans på rosor. Ja, så du är Babsan. Let's Dance-dansarna. Men hur långt det tar att dressa om till Babsan? För det är ju skönt om den naglarna är klara. Men... Ja, du vet, jag är så snygg, va? Så jag går förbi spegeln och är färdig på en kvart. Nej, och det tar längre och längre tid. Alltså. Men ja, det tar väl en 40 minuter i alla fall, om jag är rakad. Mamma brukar säga så här, jag ser likadan ut som jag gjorde för 30 år sedan, men det tar lite längre tid. Längre tid, bara. Exakt. Ja, Barbro, härligt. Jo, nej, men det är lite så för mig också. Men vi har hemskt kul på turnén. Ja, och vi ska till Karlstad.
Kalmar ska vi till helgen. Vi ska prata om det lite mer faktiskt. Jag kommer tillbaka till dig lite senare. Ja, ska vi höra mer om dans på rosor så får du steka klart köttet. Då ska vi dansa cha-cha också. Precis. Kanske. För nu sa ju det tidigare att man blir alltid glad när man är nära Lars-Åke. Vad gör du nu? Ja, jag kastar upp entrecôten här. Nej, men nu ska jag bara strimla till den lite för salladen är klar. Ja, den är det, va? Ja, så nu ska jag bara lägga upp som man ser. Nu ska jag skära den och nu måste jag hålla i den så att nej, men det är bara att jag ska bena. Har du kryddat någonting också eller? Ja, men bara vanlig salt, svartpeppar och bara stekt i lite olja. Så den här är okryddad än så länge. Men salladen då, den blandar du ihop och sen så lägger du liksom osten och det uppe på. För att en del tycker chèvren är lite stark och då får man välja att peta bort. Så nu ska valnötterna på och så köttet för de som vill ha. Okej, och valnötterna är lite rostade? De är rostade. Och det fick jag hjälp med här. Det var en sån fin handreda som hade gjort det. Jag bad inte om det. Ja, Egil, han fixade Egil hade fixat så fint. Du är ju annars ute på turné ju. Du pratar om det med dansproser. Och det är så roligt. Vad jag skulle säga det att vi skulle ju vara i Kalmar nu till helgen. Men vi har ju fått ett datum för Friends Arena. Oj, nog en liten köttbit på backen. Ja, men, det. Den 16 december ska vi köra på Friends. Nej. Och för liksom lite välgörenhet för Friends. För Tobias Karlsson har gjort den här showen. Den handlar ju lite om utanförskap och lite sexuell förvirring och mobbing och sådär. Så det är jättekul med finalen på turnén den 16 december med en dansprosa. Och där har ju du också dessutom gjort all kostym. Det var ju så det var början, att jag skulle bara sy till den. Men sen så slet jag mig in och att jag ville vara med också i showen. Så att jag är ju med och dansar lite också. Det är inte så att du får passa på att laga kläder och så om det går sönder också? Du, då? Hela tiden. Jag sitter med de här svettiga dansarnas kläder och lagar. Nej, men det är ju jättekul. Men de dansar ju så att det stänker om dem. Det är ungefär som din mamma där på 80-90-talet. Man är så härlig bastuvåt, brukar hon säga. Hon är så bastuvåt. Ja, precis. Och här är de helt svettiga, ska jag säga. Men jag tänkte på just det här med kostymen. För du har ju fått guldmasker 4 gånger, va? Är jag otrevlig, Kristin, som står så långt ifrån dig? Nej, nu, då, jag pratar inte. Jo, men du, det är det som är så kul. Många tror jag bara jobbar med det här rosa yvädret. Men jag har faktiskt jobbat för privatteatrarna och fått priser för bästa kostym. Så det är guldmasken då för Grease var först 92. Alltså är det? Jaha, oj. Och så har jag fått, det är 5-4 stycken nu. Sista var för The Producers och Obesvarad kärlek och så här. Så jag har fått sytt till mina såna här idoler. Jag har hjälpt din mamma lite också med kläder någon gång. Ja. Men, nej, men det är så kul att man får skapa och göra till andra och inte bara stå och sprattla och göra bort sig själv. Är det en viktig kombination för dig där? Ja, det är det. Jag vill gärna läsa ett manus och så sätta mig in i någon rollkaraktär och så tänka och så presentera så här vill jag att du ska se ut. Mm. Och så säger de, jaha, har du sett mig så där? Och så jobbar skådisen in, ja men det var nog bra det här. Då hittar de kanske sin rätta karaktär i spelet. Ja, okay. Med hjälp av kostymen. Men jag tänker på den, vi ser ju fina bilderna på Babsan i den här rosa boken 2 som du faktiskt är med och har den här salladen. Ja. Men alltså hur ofta får hon nya kläder? Du, hon får nytten, tanten tar plats i garderoben hemma. Alltså. Jag var tvungen att komma ur garderoben för hon skulle få plats i den. Alltså. För hon tog all utrymme. Jag har en liten jeansbyxa i en litet hörn. Så här. Sen är det bara Babsan. Men då blir man ju glad när man öppnar och ser alla de här. Det är skönt att vara gift med en tant som kräver så där mycket. Alltså hon tar all plats och all syre. Hon tar egentligen hela mitt liv. Hon delade det och vi ska få snart få äta din goda mat som du faktiskt lagar för oss. Ja, men även om du är i Stockholm. Men inte vår fantastiska dansshow Dans på Rosor. Det ska vi inte göra på Dans på Rosor. Men nu måste vi kolla på hur det går med chatten. Klart nu. Så att nu är det en liten halvjummen sallad för Burgolin har. Så det är bara att ta en varsin tallrik. Jag tänkte faktiskt på det, medan ni kom och plockade med maten där, så var ju Annika, var ju precis det du pratade om innan här bakom, att du håller på att potträna din dotter, och det hamnar lite överallt. Ja, men det går inte så jättebra nu, jag vill inte förstöra aptiten för er, men det är ju så här att hon talar ju om efter hon har typ bajsat. Ja. Mm. Och då, gärna på en mockamatta eller någonting, så berättar hon stolt att där har jag bajsat, mamma. Jag blir absolut inte arg, men jag försöker leda den till toaletten innan. Jag får säga en sak om det. Alltså för barnen är avföring och urin och sånt som de lämnar ifrån sig från sin heliga, fantastiska kropp. Och när de ser att man spolar ner i en toalett kan de bli helt förtvivlade efter denna gåva ska gå till spillo. Så det är deras inre värld ganska mycket. Så att ibland är det här med pottorna väldigt bra, att man liksom har tittat och kanske undersökt och luktat lite och sen kanske man kan slänga. Fast nu tycker jag att vi lämnar pottgrejen till sidan här, för nu har faktiskt
Lars-Åke gjorde en fantastisk middag här. Ja. Gud, vad gott det ser ut. Rosa sallad. Jag tror att den är god. Lite snår med salt har jag nog varit. Mm-hmm. Men berätta lite igen det var det i. Det är sötpotatis. Det är ju bulgur i. Kokt. Det gillar inte du riktigt med gluten kanske. Nej, men jag har det. Men och så är det sötpotatisen. Och så är det rödbetorna och så är det rucolan och sen ligger ju valnötter ovanpå nu då, och så har vi chèvren som är fantastiskt. Det är en fantastiskt härlig blandning. Mm. Jag vet mer, vi har ju haft lite klart nu så att nu är det en liten halvljummen sallad och för burgolin har. Så det är bara att ta en varsin tallrik. Ja, en liten. Jag tänkte faktiskt på det, men ni kommer plocka med maten där så var ju Annika var ju precis det du pratade om innan här bakom att din, du håller på att potträna din dotter och det hamnar lite överallt. Ja, men det går inte så jättebra nu. Jag vill inte förstöra aptiten för er, men det är ju så här att hon talar ju om efter hon har typ bajsat. Ja. Mm. Och då gärna på en mockamatta eller någonting så berättar hon stolt att där har jag bajsat, mamma. Jag blir absolut inte arg, men jag försöker leda den till toaletten innan. Men får jag säga en sak om det? Alltså för barnen är avföring och urin och sånt som de lämnar ifrån sig från sin heliga, fantastiska kropp. Och när de ser att man spolar ner i en toalett kan de bli helt förtvivlade efter denna gåva ska gå till spillo. Så det är deras inre värld ganska mycket. Så att ibland är det här med pottorna väldigt bra, att man liksom har tittat och kanske undersökt och luktat lite och sen kanske man kan slänga. Fast nu tycker jag att vi lämnar pottgrejen till sidan här, för nu har faktiskt Lars-Åke gjorde en fantastisk middag här. Ja. Gud, vad gott det ser ut. Rosa sallad. Jag tror att den är god. Lite snår med salt har jag nog varit. Mm-hmm. Men berätta lite igen, det var det i. Det är sötpotatis. Det är ju bulgur i. Kokt. Det gillar inte du riktigt med gluten kanske. Nej, men jag har det. Men och så är det sötpotatisen. Och så är det rödbetorna och så är det rucolan och sen ligger ju valnötter ovanpå nu då, och så har vi chèvren som är fantastisk. Det är en fantastiskt härlig blandning. Mm. Jag vet mer, vi har ju haft lite